Vad ångrar du dig? Är det något i livet som du tänker, jag kanske borde inte valt den utbildningen eller... Jo, men så har jag tänkt många gånger, liksom att jag skulle önska att jag kunde hitta en utbildning som jag verkligen brinner för tidigt. Okej. Det kunde jag tänkt mig, liksom. För det är fortfarande idag så vet jag inte om någon som verkligen utbildning som jag kunde tänka mig att gå en. Vad är din plan kanske? Det är en svår fråga, men din plan kanske 5 år in när du är typ 23 år gammal? Alltså när jag är 23 så har jag väl förmodligen börjat plugga vidare några år innan. Det är jag osäker på när det kommer hända. Jag ser ändå till att tänka på mig själv först. För att när jag gick i skolan när jag var yngre, jag hade jättemycket problem. Det var jättejobbigt för mig. Och då insåg jag själv att min egna, alltså lycka är den viktigaste. Jag gjorde väldigt mycket när jag var yngre. Jag har sjungit på Nobelmiddagen. Jag har haft väldigt mycket tempo i mitt liv i mina yngre år då. Jag slutade med allt när jag var typ 14. Okej, varför det? För att jag gick in i väggen. Jag frågar dig det här då. Du har bott här väldigt länge, i 51 år. 51 år, ja. Har du någonsin ångrat dig över att du kom hit, flyttade hit? Har du någonsin tänkt, men jag kanske borde flytta till ett annat land eller flytta hem? Nej, vet du varför? För att min pappa var här, så att mina kusiner var här, min farbror och alla de flesta släktingarna var här ju. Så att jag har inte ångrat mig eller tyckt att synd, jag ville flytta till Tyskland eller Amerika eller sånt. Det har aldrig hänt, för att vi har varit en stor släkt där. Både, sen har jag mina mammas kusiner och sånt ju, så att vi är väldigt stor familj. Så att det är därför kanske det sättet vi kunde inte ångrat oss och sånt ju. Så att man fick, har man varit knäppa problem, då kunde man lösa inom familjen. Och det hjälpte mycket. Förstår du, så att det är... Okej, om det inte är för personligt, är det okej? Nej, det är okej. Alltså, jag är öppen med det, så det är lugnt. Okej, kan jag fråga, vad var det som hände? Nej, men psykiskt mådde jag inte bra. Jag hade, alltså hela min vecka, från måndag till söndag hade jag alltid något att göra. Jag hade en kar jag gick i då, vi uppträdde väldigt mycket. Vi åkte ner till Malmö, uppträdde på festivaler typ och sånt. Och det blev väldigt stressigt från att vara typ 11 till 13-14 och verkligen ha den här... Du måste repa x antal timmar i veckan. Du har liksom repetitioner som börjar 7 som slutar 10. Sen ska du ha skola på det, och jag är en person som verkligen, om jag gör någonting vill jag göra det bra. Så för mig har det verkligen varit så att det har blivit lite att jag pushar mig själv längre än vad jag orkar. Och sen small allting. Alltså det gick inte. Jag kunde inte gå upp ur sängen och då fick jag lägga av allt. Och sen dess har jag fått börja om och bygga upp mig själv. Okej, men du pluggade filmvetenskap. Mm. Och den utbildningen brann du inte för, eller? Inte på det sättet som jag hade tänkt. Okej. Var bara klar för någonting nytt, nya äventyr typ. Okej. Jag tyckte det var roligt med det skapande av det kreativa arbetet, men inte teoretiska. Och du har inte hittat det du verkligen brinner för? Nej, inte på samma sätt. Nej, inte gjort. Okej. Och så är det mycket som är roligt och spännande och intressant och så, men inte så att man verkligen går igång på någonting. Okej, men du har ju fortfarande ett långt liv framför dig, så det kanske händer. Ja, absolut. Man vet aldrig. Så du ville vara en perfektionist och du blev utbränd. I en ung ålder. Det är jättesorgligt, men det ändå har ju lärt mig mycket nu. Att verkligen, att karriär och pengar och allt är inte det som kommer få dig att må bra. Alltså... Okej, och har du fortfarande ett personlighetsdrag att pusha dig själv? Jag kan säga att det har jag absolut, men jag har också lärt mig att se när jag håller på att brista. Exempelvis att om jag börjar bli stressad konstant så vet jag att jag måste backa från någonting. Alltså jag kan inte bara fortsätta, för då kommer allting återupprepa sig. Och det funkade ju inte. Det tog ju liksom 1-2 år för mig att komma tillbaka på banan. Hur länge du har bott här? Jag bott här, jag är född här. Jaha, då har du svensk kultur. Ja, exakt. Jag tänkte säga det där med jobb. Min pappa, han kom hit 1985 tror jag. Han såg också det där var mycket lättare på den tiden. Nice. Han har ingen högskoleutbildning. Men han fick jobb på Ericsson. Och sen fick sparken från Ericsson.
Eller alltså, alltså det var du vet, det gick dåligt för Eriksson. Jaha, jag har jobbat också i Eriksson 26 år. Tills de har sagt upp personalen på grund av de har la ner i Hägersen-fabriken, mekanikdelen. Okay. Så där får man sluta. Men efter en månad fick jag jobba, så det gick enkelt att få ett arbete inom. Jag var arbetslös bara 2 månader, sen fick jag det jobbet. Och jag var 48 år när jag fick den. Okay. Så det, kan du se skillnaden, man kunde få ett arbete. Så vad är ditt budskap då till andra människor som kanske har varit i en liknande situation? Det här kommer låta så äckligt, alltså det här kommer låta så äckligt. Men alltså fortsätt kämpa. För att det kommer komma en vändpunkt. Det kommer det. Se till att du har någonting som du känner att du kan typ skärma av dig från världen med. Om du tycker om att musik, att producera, att måla, att rita, att läsa. Bara någonting som blir din safe zone genom de här tiderna. För att när det väl vänder så kommer det, du kommer vara så tacksam att du har klarat det liksom. Jag är inte förvånad över att du pluggade design och gjorde något kreativt och du sjöng. Okej, det är därför du så har lätt för att vara framför kameran. Alltså, jag vet inte, kameror är en annan grej för mig. Jag har alltid varit jätterädd för att uppträda framför folk. Alltså jag hade så grov scenskräck och just typ kören fick ju mig att man kunde gömma sig bland folk fast man fick ändå vara med. Det hjälpte mig växa liksom och våga ta plats, men kameror känns liksom så, det känns inte som att det är någon som sitter och dömer mig. Så, okej, men jag får utveckla på det där då. Du lärde dig att växa där. Alltså var du introvert från början och sen med tiden blev extrovert? Ja, alltså det där har jag jättesvårt att svara på själv. För att jag vet att vissa perioder av mitt liv har jag varit väldigt utåt. Jag tror att det också har varit de perioderna jag mått bättre. Och sen när jag mår sämre då blir jag väldigt inåt och jag blir väldigt självkritisk. Och då drar jag mig tillbaka och blir väldigt så här, ja men jag tänker på vad folk tänker om mig. Men de bättre liksom perioderna i mitt liv, då har jag verkligen inte brytt mig. Jag har kört mitt race, har gått på räls och ja. Vad var det för instrument du spelade? Oj, jag har spelat piano, jag har spelat typ blockflöjt, tvärflöjt, tenorflöjt, inte tvärflöjt, tenorflöjt, basflöjt, altflöjt. Ja. Ja, ah, okej. Okay. Sen lite gitarr, men jag vet inte om det räknas. Lägger du upp kanske musik, eller? Inte längre. Nej, okej. Okay. Nu sjunger jag mest hemma, sitter och spelar piano och sjunger för min egna skull. Förut så la jag ut, men det har verkligen blivit som min grej jag gör för mig själv. Ah, okej. Okay. Du behöver inte så här extern validering. Nej, men jag har ju gjort det redan. Så att jag känner att nu gör jag det för min egna skull. Jag tror jag aldrig frågar dig, men vad är ditt drömjobb? Du, jag... Vet du vad? Det är så mycket jag skulle kunna vilja göra. Jag skulle jättegärna vilja jobba med, alltså... Med typ samhället. Hjälpa folk. Psykiatrin, psykolog. Bara hjälpa folk i behov. Åka utomlands och hjälpa till och sånt. Eller typ någonting med grafisk design. Marknadsföring är också jätteintressant. Musik är också jätteintressant. Alltså det finns så mycket att välja på nu för tiden. Jag vet knappt själv. När jag ser ett återkommande tema, det är kreativa yrken främst. Och kanske yrken där du jobbar med människor. Låter det rätt? Exakt.